Dendrolith has developed a flexible solution for quick and easy delivery tests for different types of bogies. Alstom in Motala is one of our customers who has installed our solution in their new production line for overhaul and maintenance of bogies. Det är en flexibilitet i den som är väldigt användbar och som är anpassad för tänket som vi har i Motala generellt. Att vi vill ha en flexibel anläggning för att kunna hantera olika fordon.